I do what I... À, hắn của con nữ sẽ vậy. Thank you.
köra över. Då gick det bandspelaren från den där. Ja. Kör och ta det här. Rullar vi? Ja. Det gör vi. Då har vi med lite handarbete också. Då säger du det. Då får vi se att jag jobbar här. Jag tycker inte jag är så mycket på mig. Han är igång. Thank you.